podden nu och utvecklingen. Om vi körde en liten till punkt där. Och tyvärr, när det har gått med pennan som du säger, och för mycket åt ena hållet, apropå om det blir skador. Är det någonting om det här med moderna, att det är lättare och som sagt var det blir tunnare grejer, eller att det blir hårdare i vissa situationer och det är mjukare benskydd, handskar, vad det nu är. Har det gått för långt, som sagt, åt det negativa hållet på den fronten, känner du, apropå att det bidrar till skadorna? Jag tror att man har varit väldigt uppmärksam på det nu när man gjorde de senaste justeringarna. Alltså det har ju skett i steg det här att man har tagit ner bredden på benskydd för många år sedan. Man har tagit ner måtten på vissa grejer. Nu senast var ju byxorna och kombinat, och då pratar vi NHL. Och då hade man ju från början, jag fick faktiskt se de prototyperna när man började laborera med kombinaten, då var det farligt. Liksom. Då hade man tagit bort för mycket skydd. Jag tror man har varit väldigt uppmärksamma på det, att inte ta bort så mycket så att det ska finnas skaderisk. Och sen är det ju så att det gäller NHL och kanske någon annanstans på någon hög nivå. Men just det med individuellt anpassade storlekar på skydd och så, det finns ju bara där och kommer bara finnas där. Man har pratat om det internationella hockeyförbundet och trodde att det här funkar i NHL, det ska vi ha överallt, men det kommer aldrig att fungera. Utan där måste man ha mått istället, som är maximalmått. Och det kommer ju alltid också gynna att vi får fram målvakter av olika storlekar. För så fort man börjar laborera med individuell sizing, då gynnar man ju de stora målvakterna som får mer betalt för att de har mer räckvidd och mer täckyta och så vidare. Och jag ser inte varför det skulle leda till fler mål. Och det är det som har varit syftet, att man vill ha fler mål. Så jag tycker att hela den utvecklingen egentligen har varit kontraproduktiv sen den dagen man bestämde i NHL att man skulle börja ha proportional fitting. Sen rent generellt så tror jag att under resans gång så har man nog från tillverkare inte tänkt tillräckligt på vissa saker när det handlar om knäskador, och då pratar jag mest om överbelastningsskador. Inte det här traumat att man åker på en smäll, att man blir påkörd eller någonting, utan mest överbelastningsskador i knän och höfter. Där finns det att göra, det är jag helt övertygad om. Och det är därför också som vi har initierat från Hockeyförbundet en del studier där man har börjat i den änden att ta reda på, nummer ett, är det ett problem med höft- och ljumskskador framför allt? Knäskador har vi vetat ganska länge, det finns statistik på. Men höfter och ljumskar som började eskalera, och man kan ju tänka sig att det har lite grann med spelstil att göra, hur det har förändrats med hur mycket vi tränar butterfly, hur mycket vi tränar SMS framför allt sen det kom, som är väldigt ogynnsamma med vinklar. Och där tror jag inte att tillverkarna hängde med riktigt i början, men jag tror att det börjar ske saker som gör att utrustningen kan vara till mera hjälp. Sen handlar det ju nästa steg, om vi nu vet att det är ett problem, för det har vi konstaterat genom studier nu. Vad är nästa steg? Vilka delar är det som vi som håller på med det här, målvakter, målvaktstränare, tycker är mest belastande? Den undersökningen är också genomförd, där vi har tittat på, är det förflyttningar? Är det när vi är i de här ställningarna? Är det möjligen så att vi tränar fel fys och så vidare? Så det har vi också konstaterat. Den studien är inte publicerad än, men kommer att vara det snart. När den är publicerad och vi har konstaterat att det är ett problem, vad vi tror att det kan bero på, då är nästa steg att börja titta på hur kan vi förebygga det. Och då ska vi titta mer på, kan vi ändra något på tekniken? Tveksamt, för målvakter kommer alltid spela på det sätt som är mest framgångsrikt, det som ger den bästa prestationen. Så jag tror inte vi kommer kunna ändra så mycket där. Kan vi ändra på belastningsgraden, hur vi tränar fys, hur vi tränar på is, hur många upprepningar vi gör? Där tror jag den stora insatsen kan göras, att vi tränar mer rätt. Så det måste vi titta på i hockeyvärlden överlag. Och sen den tredje grejen, det är utrustningen. Där jag till exempel tycker att det är helt vansinnigt att vi har samma regler för, ja, säg 13, 14, 15-åringar
när det gäller höjden på knee stacks som vi har till exempel i NHL eller SHL. Där man har infört en regel därför att man vill ha fler mål och man vill inte gynna de där 1,95 eller 2 meters killarna att de skulle få 2 centimeter till. Men vad har det för betydelse för en 13, 14, 15-åring? Om det kan leda till att vi får en bättre och mer gynnsam vinkel att jobba med mot isen och knät och foten som gör att vi håller bättre i den åldern som det är bevisat i förpubertet, att det är där man ofta inleder de här svårigheterna och problematiken i sin kropp när det gäller belastningsskador, speciellt kring höfter. Så att där borde vi ju ta bort de reglerna eller ändra och säga ja, men du får ha en tum till eller någonting. Och det kanske inte bara är knee stacks, det kanske är så att vi ska göra någonting med byxorna så man inte kommer ner lika djupt i sittet till exempel när man sitter i sms. Alltså, det finns ju säkert många saker att göra där. Men det tror jag är en process som, precis som målvakterna och deras tränare var med och utvecklade utrustningen tillsammans med tillverkarna, så måste man ta tag i det här också tillsammans. Och inte bara titta på det som ger den bästa prestationen på NHL-nivå, utan också det som gör att vi får hållbara målvakter över tid. Ja, ja verkligen. Och där har jag verkligen ett par exempel i huvudet. Ska undvika att säga någon namn, men både en verkligen ung senior som åkte över till Kanada som jag visste gjorde ett ingrepp apropå höftleden med höfthålan så att säga. Och gick in och skrapade där bara för att få bättre rörlighet runt höfter och ljumskar. Osäker dock om det var en problematik för att den här målvakten hade ont eller för att det bara gjordes för att han skulle få, den här målvakten då skulle få bättre rörlighet och därför utöva sin idrott på ett bättre sätt. Och sen så har ju en som är verkligen i min ålder som har gjort ett sånt ingrepp och som då har sagt till mig att det är fortfarande mer eller mindre en värk och som bara nyligen här om året slutade spela. Så att, ett stort problem som vi konstaterade i den första studien och det var ju en helt unik studie som aldrig gjorts förut som gjordes Lunds universitet tillsammans med Svenska ishockeyförbundet. Man tittade på, är det ett problem med höfter och ljumskar? Ja, det är ett jättestort problem och det som var unikt här, det stora problemet är egentligen inte hur skadan uppstår, när den uppstår, att det är en akut skada, utan det är att i stort sett alla som börjar känna problem fortsätter att träna på samma sätt. Så att vi får en överbelastningsskada. Så att vi får skador som växer över tid. Och som inte ens när en säsong tar slut. Mm. Vi vilar eller vi försöker träna på ett annat sätt. Mm. Så kommer målvakterna in på en tillräckligt bra nivå året efter. De som har haft de här överbelastningsskadorna. Utan de bygger på liksom, och det blir värre och värre år för år. Mm. Därför att man inte tar de här skadorna på allvar. Så det är nog det största problemet. Och det som var unikt med det. Tidigare har man bara tittat på skador som har lett till att man avstår att träna. Mm. Eller man avstår att spela match. Mm. Men här tittade vi också på skador som man har problem av. Men fortsätter att träna och fortsätter att spela. Och det visade sig vara det absolut största problemet. Ja, exakt. Och då finns det ju en problematik som jag ser också. Jag hoppas att det är många målvaktstränare som tittar på den här sändningen, eller vad jag ska kalla det. Och jag vet att du har varit intresserad av fys och pratat mycket om det här med alltså målvaktsspecifik fys. Mm. Och då är det ju så att jag tycker det är jätteviktigt med målvaktsspecifik fys. Om tränarna generellt sett inte förstår att vi har andra krav och andra behov.
Men ofta så är det så att målvaktstränare har en tendens att överbetona det målvaktsspecifika. Mm. Och ofta är det så, ju högre upp vi kommer, så är det så att vi tränar fysträning för att bygga en bra grund. Och det måste vi göra tillsammans med laget och lära oss att träna och lära liksom bygga kroppen. Men eftersom vi inte får tillräckligt med anpassad målvaktsfys, så lägger vi den ovanpå. Vi tar aldrig bort någonting utav det här. Ja, ja. Så då blir det liksom, man kör med laget och så kör man fysen också. Mm. Sen är det så att man tränar ju 100% med laget på is också. Och vill man ha målvaktsspecifik isträning, ja, då lägger man det ovanpå det andra också. Yeah. Så då får man dubbel fys och man får dubbel is. Mm. Och till en viss grad är det bra att träna mycket. Mm. Men tränar man mycket och ensidigt, då är det inte bra. Mm. Så att, där tror jag vi har en del av problematiken också, att vi inte blir tillräckligt bra att se vad är det viktigt och vilka åldrar och vilka delar i utvecklingen liksom, är det viktigt att bygga de här grundförutsättningarna som träna för att kunna träna. Mm. Och det måste du ha till viss del gjort klart innan du blir för specifik och börjar träna de målvaktsspecifika delarna. Mm. Sen kan du alltid komplettera med det, men det får inte bli både och, att det blir liksom dubbelt, utan då måste du plocka bort någonting någonstans. Och sen så samma sak på isen. Om du tränar 100% med laget och ska du gå ut före passet och köra för att du vill ha bra teknik. Mm. Så har du, vill du köra efter för du har mängden. Och så, till viss del så är det jättebra att kunna träna obegränsat, men jag tror att många tränar för mycket, alltså tränar fel för mycket. Mm. Tränar du rätt kan du aldrig träna för mycket, men tränar du fel kan du träna alldeles för mycket. För mycket av det goda, så att det. Ja, nej, för mycket av det, ja, okej. Okay. Och då är jag tillbaka på det här med counts, att en del i att definiera liksom, vad är det optimala i antalet upp och ner på knä till exempel, antalet sms på en träning, det vet vi ju inte idag. Det bör vi ju ta reda på och sätta en gräns. I baseball är det jätteviktigt att du inte överbelastar dina axlar. Mm. Så att när du har kastat tillräckligt många gånger, då har du en pitch count som säger att ja, men nu har vi räknat att du har kastat så här många gånger på träningen, då är det stopp. För annars kommer du sabba din rotatorkuff här inne. Du kommer att ha sönder din axel. Ja. Jag tror att vi kommer att komma dit så småningom i hockeyn med målvakter också, åtminstone på en högre nivå. Mm, som när jag var innebandy målvakt. Mm. Om man sin halva plan ska man ju liksom toksula en boll med skruv och bara, alltså det blir liksom full i det kastet så. Mm. Så att ja, minst sagt både en och två gånger så bara okej. Okay. Så man så höll masken när de ja, sprang iväg och anföll han sådär. Det här låter som en vanlig målvaktstränarskada. Där vi ibland står helt overksamma och iskalla på isen. Och sen så säger tränaren så här, men nu får du 5 minuter med målvakten. Och så går vi in och sular vid våra slappers. Där sabbade jag mina axlar, kan jag säga. Ja, ja, ja. På de där 22 åren, eller det blev till slut 24 år i Djurgården. Där tror jag, det var många sådana träningar. Ja, ja, exakt. Ja, apropå arbetsskador. Ja, exakt. Men du jobbar väl med sånt, gör du inte det? Ja, bland annat både med behandling i massage och träningsbiten på gymmet och sådär. Apropå får en helhetskompletta bilden som vi har pratat om. Ja, det är målet. Ja, och så behöver jag, eller jag vill verkligen flika in som jag satt och funderade också på, eller jag kom på här, apropå utrustningen och att det blev så, som du sa, nästan för avskalat när du fick se prototyper. Och sommaren 2001, då fick jag träffa Johan Hedberg. Och väldigt kort dock. Sen misstänker jag att det var efter det som jag fick höra att han valde att ha tunna
kombinat i alla fall. Det kanske också var, ja, vad vet jag, tunnare handskar eller byxor. För att han ville känna på bästa sätt. Alltså exakt vad skottet tog. Alltså som att de inte hade nog med hårda skott i NHL. Och eftersom han lirade samtidigt som Al MacInnis och grabbarna. Alltså det, när jag fick höra det alltså. Och att han hade 51 centimeter i alltså grepphöjd på klubban. Och en standardhöjd är ju 67. Och 3 centimeter i åkyta. För att kunna alltså, rotera och snurra och vända så snabbt som möjligt. Mm. Ja. Ja, men det har ju funnits många sådana exempel på väldigt extrema målvakter. Som det där som du säger nu med tunna kombinatet, det handlar väl om en form av returkontroll och känna pucken var den tog. Mm. Nu spelar ju Tommy Söderström som spelar i Djurgården på den tiden faktiskt. Han slutade vid 2001 tror jag, 20, eller 00. Mm. Han spelade en hel karriär, 5 år borta i Nordamerika med de kortaste benskydden man hade sett, som knappt gick över knäna. Mm. Och han hade, på den tiden fanns ju inga knee-stacks, alltså fanns ingen skydd överhuvudtaget på insidan av knät. Nej. Och dessutom hade han inga knäskydd. Nej. Han hade alltså bara knän under och spelade en hel karriär på det sättet. Mm. Och dessutom hade han en bröstmatta som slutade ganska högt upp i kombinatet då. Och sen, alltså jag fattade inte liksom hur han tog hand om de här puckarna som gick mellan bröstmatta, kombinat och suspen. För där var det liksom en glipa. Ja. Men han klarade det på skicklighet förmodligen. Ja, och väldigt mycket magträning. Mm. Ja. Men det skulle inte funka idag. Därför att han spelade i en era då man inte hade liksom börjat riktigt det här blockande spelet. Så att han räddade ju då med händerna mycket framför kroppen och så. Alltså han tog ju inte speciellt mycket puckar mot kroppen på den tiden. Nu tror jag att Hedberg var väl lite grann i början på den eran, men egentligen ännu inte. Men sen ändrades det där, och Gerber som du berättade om var väl en av de första som var jätteintresserad av utrustningen just i täckahänseende. Att bli så stor som möjligt, och han utvecklade ju knäskydden otroligt mycket, som jag tycker fortfarande är kanske ett av de viktigaste skydden. Om du ska spela ett effektivt spel idag, att du har ett knäskydd som dels skyddar dig tillräckligt bra, men också ger dig tillräcklig rörlighet för att komma ner i olika vinklarna och spela. Och där var Gerber väldigt stor delaktighet i den utvecklingen. Och han är fortfarande i hockeyn. Jag träffade honom på en målvaktskurs i Davos förra hösten. Ja. Så han jobbar lite grann med utveckling i Schweiz som målvaktstränare. Ja, men vad roligt, ja. Och ja, för att jag också kommer att tänka på han, det var ju för att jag tog upp det, om det var ett annat utrustningsexempel med honom när jag pratade med Jonas Enroth. Och då med stor glädje sa ju då Jonas att han är inspirerad av Martin Gerber då. Och när de spelade VM-final mot varandra, så tyckte han var extra kul då att det var då mot Martin Gerber då, att han hade varit då så inspirerad av honom sen tidigare. Ja. Det kan man nästan se i Jonas spel. Han är ju extremt, även om Jonas har väldigt bra som reflexer, snabb på att agera i ytterlägen, jättebra handskar, händer sådär, och kan göra väldigt yviga räddningar. Så jag är extremt bra på att använda sin kroppsyta i ett blockande spel och hålla ihop. Mm. Som han har utvecklat väldigt mycket tack vare att han har varit begränsad i sin storlek. Mm. Han var ju ett tag den absolut kortaste målvakten i NHL. Mm. Och är tvungen att utveckla spelförståelse, positionsspel och väldigt bra kontroll i sina räddningar. Mm. Exakt. Och en av de frågorna som jag faktiskt har fått till mig också är ju den om just reflexer eller liksom reflexräddningar. Är det någonting i huvud taget som vi tränar på nu för tiden?
eller var det bara mer liksom back in the day? Hur är det då? Och hur har den biten utvecklats? Just med liksom reflexträning eller reflexräddningar. Hur tänker du där? Ja, alltså det där är ju ett, nu pratar vi om ett begrepp, liksom, vad är en reflex? Ja. Det är ju så att kroppen funkar ju så att man tar ju in information via synen. Det är därför jag alltid pratar om blickens betydelse, att följa spelet och hitta pucken. Men också tracking som man pratar om idag, att följa pucken. Att liksom låsa in siktet på pucken i skottögonblicket och inhämta så mycket information som möjligt. För att rent teoretiskt så räcker det oftast inte med tiden som du har att reagera på. Mm. Från att pucken lämnar bladet och du egentligen kan tala om var den här pucken kommer att hamna. Mm. Utan du måste ha information innan. Och det är därför de bästa målskyttarna idag, de kör ju mycket, mycket tricks, mycket pauseringar, mycket finter att hålla i. Använda flexen i klubban till exempel och trycka i vägskotten och ge så lite information som möjligt. Det har skapat en jättestor svårighet för målvakter. Och det gör ju också att det du pratar om, att lära in, alltså lära sig att läsa situationen, läsa skottet för att kunna agera rätt så fort som möjligt. Det har ju blivit viktigare. Det blir bara viktigare och viktigare. Och då handlar det om att bana in mönster. Det handlar om att bana in rörelser, att automatisera rörelser. Och då skapar vi ju centrala program i hjärnan som genom upprepning så lär man kroppen att reagera på ett sätt där man inte behöver tänka. Och då kan man ju kalla det att det är en reflex då. Att man rätt instinktivt kan agera på sånt som man inte hinner uppfatta egentligen. Utan man har tagit in massa information, behandlar inte den i hjärnan, utan det går ju aldrig upp till hjärnan, utan det går ju direkt i en reflexbåge i kotorna och ryggraden och så ut i den nervbanan som ska styra en hand eller en fot sådär. Mm. Och det kan man ju säga då är reflexer, och det blir bara viktigare och viktigare som sagt, va? Att du kan jobba på det sättet. Därför att spelarna blir bättre och bättre att ge dig så lite information som möjligt. Så att hinna tänka i situationer, att hinna ta in information och bearbeta den i hjärnan, det är ju väldigt många situationer helt omöjligt idag. Och då måste du ju ha lärt dig att i den där situationen det händer, ja, men då är jag programmerad att jag ska göra si eller så. Och det där började ju på slutet på 70-talet, så gjordes det en jätteintressant studie i Kanada på betydelsen av det här att kunna läsa skotten. Mm. Som handlade om hur mycket information man tar in. Den heter Visual Cues in Ice Hockey Goaltending. Alltså hur mycket information behöver du för att kunna avgöra i första hand vilken sida du ska agera åt. När du har reagerat på att skottet går höger. Här, min högerhand. Hur mycket information behöver jag för att välja det? Hur hårt skottet är, vilken riktning det har. Och hur mycket information behöver jag för att kunna avgöra höjden? Och det där har ju lett fram till en del saker i träning. Att man har tränat det du kallar för reflexer. Att förståelsen för att kunna agera snabbt. Att agera instinktivt. Och det var ju det vi tappade i princip under den där perioden då det var ett fullt blockande spel. Mm. Men när målvaktsspelet nu måste anpassa sig mer till svårigheterna som spelarna sätter oss inför, då blir det viktigare med det här igen. Och ett sätt som har kommit nu, där man kanske kan träna exakt det som man gjorde i den här studien på 70-talet. Mm. Mm. Det är med artificiell intelligens. Var det han från Tjeckien där? Han som var med i det här i konventet? Sensarena. Oh. Att du tränar med de här Oculus eller vilket, det finns olika märken. Oh. Där du har en tredimensionell bild av en spelare som skjuter.
där du kan träna de här sakerna. Och jag tror att det har redan kommit som ett litet komplement till vanlig träning. Och du är inne på Jonas Enroth, han kör ju stenhårt med det där. Och det är många målvakter i NHL som har börjat testa det. Sen är det där bara under utveckling. Det är bara en process som har börjat precis. Men det var just det, du nämner Hockey Convention där. Det var därför jag ville dela det med så många målvaktstränare som möjligt. Man är mer tidigt i utveckling och kan själv värdera hur bra är det här? Hur bra kan det här bli? Just idag tror jag inte att det är tillräckligt bra för att det ska vara värt den peng som det kostar. För det är ganska dyrt än så länge. Men det kommer säkert att bli som all annan teknik, mer tillgänglig, billigare och framförallt kommer det bli bättre. Så det är något som kommer utvecklas. Och jag ser jättemånga fördelar med det. Och jag ser i dagsläget inte så många andra nackdelar än att, ja, som allting annat, det kan gå för långt, att man tror för mycket på det. Och så släpper man andra saker som är bra. Ja. Eller man tränar för mycket. För att det blir ensidigt och så tycker man det är så roligt. Man sitter i dataspel jättelänge för man glömmer bort tiden. Så kan det här vara samma sak. Så det finns ju sådana risker. Men som ett komplement rätt använt så tror jag att det är någonting som kommer att utvecklas mer och mer. Mm. Ja, men det var jätteintressant såklart. Bara det lilla som jag såg och hörde då. Så att det var ju verkligen en av de... ja, föreläsningen överhuvudtaget som jag verkligen fick med mig och hade på innanför järnbalken här. Ja, men väldigt spännande. När vi ändå är inne på olika hjälpmedel, det är faktiskt en av de senaste och nyaste frågorna som vi knappt ens har tagit upp i de här samtalen. Och nu när du säger det, vad är dina erfarenheter och har du några favoriter med hjälpmedel för målvaktsträningen? Jag har ju en grej där och då är vi tillbaka till det vi pratade om nu med Sens Arena där. De har ju lagt in i sitt program Box Control. Att du ska kunna se också när du tränar artificiellt, att du ska kunna se hur mycket du täcker. Och jag tar det som exempel på något som inte är färdigt, för den funktionen är inte riktigt bra. Men den skulle kunna bli bra och kan utvecklas så att den blir bra. Och det är väl mitt favorithjälpmedel med boxkontroll och använda någon form av band eller gummiband eller de hundkoppel eller de som finns som är framtagna just för målvaktstränare och målvakter. Som jag tycker är ett otroligt bra stöd och hjälpmedel för att lära sig förstå hur mycket jag täcker i olika vinklar på olika delar av banan. Och det är ju på något sätt något nytt. Så länge jag har hållit på med målvaktsträning och även innan när jag var målvakt själv en gång i forntiden så jobbade vi med olika band och expandrar och sånt för det här. Så det är på inget sätt någonting nytt. Och det är någonting som verkligen har hållit genom åren. Det har utvecklats lite olika typer av dem, men det är ett otroligt effektivt sätt att lära sig att förstå hur mycket man täcker och förstå att målet som alltid är lika stort är egentligen betydelselöst att veta hur stort det är. Det enda som betyder någonting, det är hur stor är den ytan som jag behöver täcka beroende på vad pucken är. Är pucken nära så kommer den här ytan att krympa. Är pucken på en vinkel så kommer ytan bli smalare. Så att de förhållandena, att förstå dem, det måste man lära sig som målvakt. Och det är ett väldigt bra sätt att göra med gummiband eller någon form av band. Så det är väl mitt bästa hjälpmedel och som har hållit liksom genom åren. Sen har det kommit till massa roliga, spännande saker. Ja, verkligen. Och som jag också... brukar bara nämna eller säga väldigt kortfattat när jag drar upp den, precis som säger, fast det är gummiband eller hundkoppel eller vad det är, att de, även fast det är målvakter eller spelare som är där och lyssnar och tittar, alltså stå framför, se, titta, istället för att någon ska liksom bara stå liksom och förklara och prata om det. Så det här är verkligen någonting jag verkligen poängtera, att
när de som står runt, lägger ner, apropå puckens öga, var kan pucken ta sig härifrån, och att ni har sett det här och kan liksom tänka er in i spelet sen när det här händer och förståelse för det. Det är absolut nästan viktigast här, än att jag ska stå där liksom och babbla på liksom hur man ska göra sig och så, utan om ni har sett det här och kan tänka er in i det här, då får ni stora fördelar, både som målvakt och som spelare. Där. Mm. Och vi använder ju det väldigt mycket i målskytteträning idag. Mm. Och det är en av anledningarna till att målskyttet har utvecklats så mycket och börjat komma ikapp målvaktsspelet. Att, spelarna har blivit mer intresserade, får större kunskapsnivå och är mer skillade så att de kan pricka där de vill. Liksom. Så att där har vi ju någonting som gör att vi måste fortsätta utveckla målvaktsspelet. Ja, och apropå skjuta där de vill och flexiklubbor som du har nämnt för en stund sedan. Det kanske också var efter Tommy Söderström, apropå hans utrustning och vad som hände efter det, apropå när då de här häftigare klubborna för spelarna kom till. Ja, jo, men tittar man på skotthastighet på spelare så slagskott och uttaget skott där spelarna har gått om tid, de har inte blivit så där jättemycket hårdare trots att vi hade tre klubbor en gång i tiden. Men det som är skillnaden idag skjuter spelarna lika hårt hela tiden oavsett anläggningstid. Mm. De kan skjuta ett otroligt snabbt skott, oannonserat skott från nära håll som är lika hårt som det där slagskottet från McInnes var från blålinjen. Ja. Och från blålinjen så tappade ju skottet energi. Ja. Men från mitt i zonen så kommer du inte att tappa. Så att träffen sker i så mycket högre hastighet idag. Mm. Och det går så mycket fortare som gör att vi behöver ha bättre reflexer som du pratade om tidigare. Ja, och nu påminner igen, det var för en stund sedan som kom att tänka på det här antagligen i dagens läge gamla YouTube-klippet med är det Ovechkin och då på den tiden Olaf Kölzig i Washington där, när de, det är också någon häftig kommentator i bakgrunden som pratar om det här med kattliknande reflexer eller något sånt där. Och sen så självklart då drar de ner häftigt med slow motion med kameran då, och han liksom drar på pucken för kung och fosterland där. Och så ser man då i slow motion då att när han gör någon plockräddning och att de liksom tar tid och liksom reaktionstid både det ena och det andra. Det är ju ett av de klippen som jag verkligen har liksom, ja, lagt på, som vi brukar säga, när jag var yngre, på hårddisken. Mm. Det fanns inte hårddisken när du var... Ja. Ett tips från coachen. Ja. De fanns inte ens. Nej, men det är ett bra klipp och det beskriver det som jag var inne på förut som jag kanske inte var så bra på att förklara, men alltså rent teoretiskt så räcker ju inte den tiden till för att hinna uppfatta och styra rörelsen för att fånga en puck. Om du mäter den tiden det tar från att pucken lämnar bladet till att du ska göra räddningen så är den kortare än vad den mänskliga reaktionstiden är. För mänskliga reaktionstiden är ju aldrig under en tiondel sekund, snarare uppåt två tiondelar sekund. Ja. Det är därför man diskvalificerar simmare och friidrottare om de reagerar snabbare än en tiondel sekund. Ja. För då har man inte reagerat, då har man chansat. Ja. Så det finns ju en mänsklig gräns för reaktion. Du kan inte träna din reaktionstid speciellt mycket. Däremot kan du träna att uppfatta och framförallt kan du träna att utföra den aktionen sen. Och det du kan träna allra mest det är att välja rätt aktion. Mm. Ja, apropå alla verktygen är i verktygslådan som vi brukar prata om. Ja. Ja, det blir mörkt nu, Alexander. Oj, oj, då är det verkligen dags att avrunda här. Ja, ja.
Ja, men, ja, precis. Jag har suttit länge. Ja, exakt. Jag glömde bort den där lampan. Ja, men så skönt. De som tittar på det till slut bara, vänta lite nu, vi ser inte Thomas. Ja. Nej, men då behöver vi verkligen avrunda med apropå som vi har både pratat om tidigare men också innan vi började spela in här. Förbundet framtida jobb, vad är nästa steg, men också då på damsidan. Är det någonting som du skulle kunna liksom avslöja på nästa steg överhuvudtaget för målvaktsbiten och utbildningarna? Och som sagt, är det någonting som vi kommer se mer liksom utveckling och belysas mer på damsidan? Det finns ju väldigt många saker som vi behöver göra för att fortsätta utvecklas och behålla ett eventuellt försprång eller ta ikapp någonting. Viktigast är att fortsätta, tycker jag, på den inslagna vägen, att vi fortsätter utbilda många kompetenta målvaktstränare. Det kommer vi inte vika ifrån, den vägen. Men sen finns det många andra saker med spelarutbildning och rekrytering, tycker jag, är en viktig del. Mm. Och då handlar det om hur vi får unga killar och tjejer att prova på att vara målvakt. Och där tror jag vi kan bli mycket, mycket bättre på att nummer ett, göra det möjligt att prova på med låneutrustningar, enklare utrustningar kopplat till Tre Kronors hockeyskola. Göra det intressant och enkelt att prova på. Och då spelar det ingen roll om det är tjejer eller killar, tror jag. Vi behöver ha in både fler killar och fler tjejer som provar på. Och ett led i det är att vi håller på att diskutera utifrån de nya spelformerna att spela på mindre ytor. Som också gör att målvakterna blir mycket mer delaktiga och det kommer att krävas fler målvakter, eller det blir fler möjligheter att prova på. Så behöver man komplettera det med enkel och billig men ändå funktionell utrustning för klubbarna. För det är oftast en stor kostnad. Då finns det idag tillverkare som gör enklare utrustning som borde räcka på den nivån. Som till exempel USA Hockey och Hockey Canada och en del europeiska länder också har börjat testa nu. Och som vi tänker testa och försöka få in så småningom i vårat program med de nya spelformerna. Det är en del med quick change equipment, alltså som är enkel och bara liksom, ja, men nu har du stått och du får någon annan prova. Ja. Och man behöver inte vara fastna och bli målvakt och så många som möjligt ska få prova och tycka att det är kul och inse hur kul det är. Det är en grej, men sen är nästa grej att behålla de som provar på. Och då gäller det nästa steg att vi har tillräckligt bra grejer för att man inte ska illa sig, till exempel. Att det ska finnas tillräckligt många lag och klubbar att spela i. Och då på tjejsidan så har ju det varit kanske största problemet. Inte att rekrytera och att många provar på, för tjejsidan har vuxit väldigt mycket i rekrytering. Men problemet har varit att vi har inte fyllt på, så att säga, och att haft tjejhockey på flicksidan när de blir lite äldre. Så det har varit ett glapp mellan prova på-stadiet och damhockey. Och det har ju gjort att de flesta som har fortsatt och blivit duktiga på damsidan, de har varit tvungna att, kan man säga i en situationstecken, att spela med killar. Sen har ju det utvecklat dem väldigt bra. Men det optimala vore ju att vi fyllde upp det steget så att vi hade tillräckligt många tjejer som fortsätter spela hockey, så att flicksidan och juniorsidan framförallt på dam växer. Det är det stora jobbet liksom framöver, som jag ser det. Och det är ju inte något specifikt för målvakter, utan det är generellt inom hockeyn. Det är viktigt. Med spelformer med mindre yta och så, och fler målvakter, allt det där. Lite kort, ska vi ha samma storlek på målburen eller ska det vara mindre eller anpassad målbur för åldrarna? Vad säger du? Det är också en diskussion som vi har haft i Sverige på målvaktssidan sidan ganska länge. Vi har följt utvecklingen och haft den diskussionen internationellt också. Vi har sett många länder som har propagerat för de mindre burarna.
Just nu har vi gått över till nya och provar och försöker introducera nya spelformer med mindre ytor, färre spelare, mer delaktighet för både spelare och målvakter. Och då ingår ju det till exempel att man behöver avdelare i form av sarger och sånt, så det blir en ganska stor kostnad för föreningarna. Mm. Och att samtidigt införa att vi också ska belasta föreningar, kommuner, hallar med att köpa in nya burar, det tror jag är helt otänkbart. Ja. Däremot på sikt så tror jag det finns en idé med att någonstans ha mindre burar. Till exempel de första åren till Kronors hockeyskola innan man bildar lag, eller kanske till och med första året man har lag. Mm. Så att det blir ännu mer intressant att vara målvakt, ännu mer lättillgängligt att vara målvakt, du får lyckas lite mer. Ja. Som det är idag med de stora burarna så blir det otroligt mycket mål om du spelar på en liten yta. Mm. Och då, det kan vara väldigt knäckande liksom, att du hela tiden får hämta ut pucken. Ja. Så att i de åldrarna där vi precis börjar så tror jag det kan finnas en poäng. Men problemet som uppstår då, det är att då skjuter du på problemet där du någon gång ska ta ett steg till en större bur. Mm. Och då upplever du samma problem. Oj vad svårt det här blev. Mm. Och vi kommer att få något av avtappning eller utslagning, vad man ska kalla det för. Att många tycker att det här är tråkigt för det blir så jäkla mycket mål. Ja. Så att egentligen skjuter vi bara på problemet. Och den största anledningen till att jag och många med mig har varit emot mindre burar. Mm. Det är också att vi kommer att få en negativ effekt, att vi får väldigt många målvakter som det blir, jag ska inte säga att det blir för enkelt att vara målvakt, men det blir enkelt och betala sig bra att sitta på knä, att vara väldigt mycket nere på isen, att inte röra sig så mycket, att spela ett blockande spel som jag pratat om så mycket här, att inte träna det agerande spelet och koordinativa förmågan i de åldrarna då du måste utveckla det. Att du börjar lite grann i fel ände i din motoriska utveckling om du har en mindre bur. Så att vi har ju varit för att liksom behålla det här och ha stor bur och inte gå ner och ens prova en mindre bur. Av den anledningen att vi vill premiera det agerande spelet. Mm. Men för att också få fler att prova på, fler att inse och uppleva hur häftigt det är att vara målvakt, så tror jag att det kan finnas en idé att ha mindre burar, åtminstone inledningsvis när man börjar prova på att vara målvakt. Därför har vi tagit fram en bur. Mm. Och den vi testar just nu, där tycker vi att det är viktigt att den har samma dimensioner som en riktig bur, alltså förhållandet mellan höjd och bredd. Annars har man pratat mycket om att det är bara att sänka ribban på en stor bur. Ja. Det kommer bli lika mycket mål ändå. Därför att de här som vi pratar om, 7-8-åringarna, de skjuter inga höga skott ändå. Utan de sätter puckarna vid sidan av målvakten. Mm. Så att det räcker inte med att bara sänka ribban. Utan då tror jag att det är bättre att vi har en bur som har samma proportioner mellan höjd och bredd. Mm. Så vi har en bur som nu är 100x150. Mm. Som just nu står på en idrottsplats här i Stockholm som vi håller på att testa lite grann med de lagen och de här spelformerna och sådär. Så att det ska bli spännande och se. Vi har precis börjat det nu innan sommaren här och kommer fortsätta mycket i höst och testa det. Mm. Ja, men du ser, jätteintressant. Ännu en till del runt målvakterna att följa utvecklingen där. Alltså. Ja. Mm. Ja, återigen försöker jag avrunda här, men det är som Nisse Landén sa, den enda jag varit med om när jag sa men när man brinner för någonting tillsammans kan man prata i 3 timmar. Då kontrar han för första gången i mitt liv och bara, jag kan säga att jag kan prata i 5 timmar om det här. Alltså jag gillade honom på en gång, men okej. Nu ska jag lyckas få upp det här. 2 sista nu. Vem var din och varför var din idol och förebild? Jag hade inte så här en förebild. Jag spelade ju hockey på den tiden då man inte kunde se NHL.
Ja. Man hörde ju bara talas om det. I bästa fall så fick man se något klipp liksom när säsongen var slut. Och någonstans i den vevan då jag slutade spela hockey, då visade man liksom de första NHL-matcherna på tv. Då var det en eller två matcher per säsong. Mm. Så att jag såg ju inte NHL-hockey på det sättet. Sen var jag över faktiskt och pluggade i USA ett år när jag var 17-18 år. Då såg jag mycket NHL-hockey. Mm. Men då hade man kanske inte så mycket idoler och förebilder på det sättet. Jag hade en målvakt som jag tittade mycket på, och det gjorde alla målvakter på den tiden. Jag är ju nästan jämnårig med Roffe Riddervall, Pelle Lindberg, Reino Sundberg. Jag tror alla vi tittade jättemycket på Bernie Parent som stod i Philadelphia då. Mm. Och inte minst Pelle Lindberg som i princip var en kopia av Bernie. Mm. Och dessutom fick honom som målvaktstränare och fick spela i Philadelphia. Mm. Så det var en målvakt som alla tittade på. Det var ju lite grann efter det spelet som han spelade och så småningom den han var som Pelle och Roffe pratade när de växte upp om att hoppas man inte blir så där jättelång. Hoppas man blir kort så man kan vara en snabb, effektiv, liten reflexmålvakt. Så spelade målvakter på den tiden. Och vi var alla liksom mellan 1,75 och 1,80. Mm. Det var ingen som var lång. Mm. Så det var en målvakt som jag tittade mycket på. Här i Sverige var ju Honken absolut, alltså gamla Leif Honken Honkvist var ju jätteidol för alla när jag växte upp, när jag var riktigt liten. När jag var 10, 11, 12 år och började fatta att man kunde vara målvakt, då var ju Honken den stora förebilden. Mm. Sen fick jag en stor förebild när jag började intressera mig för att utveckla målvaktsspelet. Jag var inte målvaktstränare, jag spelade fortfarande, men jag hjälpte målvakter i min egen kvartersklubb och började faktiskt väldigt tidigt och göra liksom utbildningsmaterial, även om det inte publicerades speciellt mycket. Då var det en målvakt som egentligen skrev den första manualen, kan man väl säga, för målvaktsträning. Jag tror den står här. Ja. Den här skrev Jacques Plante 1971. Nej, men. Så den första handboken för målvakter egentligen. Och det som står i den här, till 95% så gäller det fortfarande idag. Den skrevs 1971. Nej, men. Ja. Han fattade redan då att inte skriva så himla mycket om exakt hur man ska hålla klubban eller plocken. Utan det handlade mer om det här som jag var inne på inledningsvis. Att hur placerar man sig och varför är det viktigt att placera sig och varför är det viktigt att förflytta sig och hur kan man förbereda sig för att ta pucken på bästa sätt. Så att Jacques Plante som målvakt i slutet av hans karriär, när jag hade möjlighet att se honom lite grann och framförallt som stilbildare och utveckla målvaktsspelet, var en stor förebild. Och han var ju egentligen den första riktiga målvaktstränaren i NHL också. Mm. Som blev tränare då för Bernie Parent, som jag nämnde tidigare, i Philadelphia. Så att det är väl två förebilder i alla fall. Ja, men grymt kul. Ja, ja. Ja, och som sagt var lite extra ingrediens med historia där. Ja, det är pluspoäng. Ja. Ja, och om vi ska lyckas ha den sista här nu. Ja. Vem vill du se i nästa intervju? Ja, den frågan förstod jag skulle komma. Jag var ju tvungen att fråga dig också vilka som har varit. Jag har inte följt och sett alla avsnitt och alla intervjuer här, men jag fattar det som att du fortfarande har lyckats undvika Linda Blomqvist. Det förstår jag inte riktigt. Så för Linda är en otroligt viktig målvaktstränare på många sätt. Dels tycker jag det är kul att det finns tjejer som spelar, men framförallt att det finns tjejer som är tränare och utvecklar målvakter. Mm. Och då kan det ju vara en nivå att utveckla tjejer, men hon jobbar ju dels med tjejer, men hon jobbar allra mest med killar. Mm. Och har tagit sig en väldigt
till en väldigt hög nivå och jobbar i Luleås organisation väldigt nära Gusten som är målvaktstränare i A-laget och har ett nära samarbete där och jobbar liksom i utveckling av de bästa juniorerna som sen ska ta sig till SHL. Mm. Så att hon gör jättestort jobb, jobbar med oss i förbundet på landslag och varit delaktig i mycket campverksamhet och fick ju rockstjärnestatus när vi var i USA för några år sedan. Ja. Och framstår ju Nordamerika som egentligen skaparen av SMS. Där hon fick på In Goal Magazines hemsida bli intervjuad och berätta hur SMS uppstod och började utvecklas i Luleå och gjorde en jättefin presentation av det som finns på In Goal. Möjligt att det fortfarande är någon sån här låst sida, men kan man se det? Ja, man ska säga det med Linda där. Och att hon får möjlighet att komma till tals nästa gång du ska intervjua någon. Ja, verkligen. Ja, nej, men ja, det är ju, jag brukar ju verkligen säga det också, att jag ser fram emot att träffa eller prata med den här personen. Men ja, nu kryper i fingrarna verkligen extra. Jag hoppas att se fram emot. Ja, precis. Ja, nu höll jag säga, nu är jag hungrig igen här. Så långt har det gått. Solen har gått ner, nu är vi hungrig igen. Jättemörkt här nu. Ja, precis. Ja. Ja, du får det låta som att lamporna på gatan, liksom, de är också där, ja, de är också släckta och det är bara din skrivbordslampa nu som fungerar. Liksom. Ha det jättekul. Ja, tack så jättemycket. För att du tog dig tid och den här sena tiden och ja, enormt uppskattat och jag bara hoppas verkligen att de där ute uppskattar det här ja, bara lite som jag uppskattade det, ja, då kommer det vara enormt glädjande. Som sagt var, supertack till Thomas, tack till er där hemma. Som jag brukar säga, även fast ni är ute och går med hunden, med barnvagnen, sitter på en spelarbuss eller bara tar det lugnt hemma i soffan. Tack till er och hoppas vi hörs snart med Linda. Ser vi fram emot. Ja. Tack Alexander.